överlever Jannes Fammo. Idag ska jag och Fammo anta en ny utmaning. Fammo, du har sjungit i kör. Hur musikalsk är du? Så där lagom. Du hör om gitarren är ostämd? Nej, det gör jag nog inte. Jag har inte tränat på det. Så här ska det låta. Ungefär om man har stämt gitarren lite fel. Herregud, då var alla musik. Jag älskar det där ute, hata mig nu. Men sådär ungefär. Ett e-moll. Herra. Där drar man, du kan dra en gång. Yes. Vilka fingrar drog du med det? Ingen skillnad. Ja. Dra lite till, vi kan spela en trudelutt. Det var en kväll i juni. Sommaren var som förr. Vi är som en enmannaorkester, ja. Två manna. Ja. Fingrarna kommer där upp. Alltså bredvid var den här. Ja, så där, på den strängen. Ja. Samma sträng. Ja, nu är det på två olika, så där ska det vara. Är det så? Ja. Jaha. Ja, det är helt klart ditåt. Det blir, jag kan styra dina fingrar, ja. Där. Aha. Och sen med det fingret där. Oj, och så där. Nu, och nu där. Ja, snyggt. Det där tar jag definitivt som ett godkänt. Sen om vi lägger ett finger till där, håll den där kvar. Ja. Lägger vi ett finger en neråt. Nej. Får du ner det en till? Eller en sträng till? Om du lättar på det fingret. Jaha. Och sen, där ska det vara. Jaha, ja. Jag är med. Och dra en gång nu. Nej, det här blir inte. Jaha. Okej, men du har ett... Om vi tar sträng för sträng så. Ja. Då måste du trycka nästan hårdare lite. Ja. Det ska jag orka. Ja, hörru. Nu är det ganska nära. Det är nära nu. Hej, vi tar ett till ackord. När vi en gång håller på. Är du med? Följande ackord är A-moll. Och det ska låta så här. Jag kan hålla ackordet om du... Dra en gång med handen. Så där ska det låta, okej? Okay? Oj, oj, oj. Ja, men det där låter ännu bättre. Ser du? Det får nog räcka med det här. Men A-moll kan du säga om någon undrar om du kan något. Ta ett sånt där fint till slut där. Ja, det var en kväll i juni. Ja, nej, jag tror det är nästan rätt akkord att börja ifrån, men det är det enda jag kom på. Fint, Fammo! Du är nästan... Oj. Så att du kan en låt. Du har två akkord. Ser du hur du har nu fingrar ser ut? Är det där blod? Nej, det är det. Kommer inte att gå bort på en vecka. Det blir några extra rynkor. Ja. Ja, men det är ganska slet annars. Det är ju det. De är ju slet annars. Så bra. Fammo. Jag brukar nog försöka mönstisera mig i det där, men jag har... Men bra slapp du till. Nej, men vet du. Jo, men sen då har jag väl nog... Jag tyckte att det var svårt, så det där. Radio Extrem.